idag ska jag visa hur du gör en hemmagjord squishy. Och jag kommer visa med silke också, för det här är med en tvättsvamp. Men ja, och det blir typ så här. De är inte slow rising, jag hade dem i frysen också. Jag var i natt, men de blir inte slow rising, de blir bara lite mjukare. Och jag har gjort om den här videon. Alltså, ja, ni ser att jag burde att det är jättejobbigt. Men min mobil, alltså det krånglade jättemycket och sånt. Jag hoppas att det inte gör det nu, den här gången. Men ja, här är en panda. Så ja, jag tycker vi kör igång. Så det du behöver är en sax, tvättsvamp såklart, och pennor. Vi börjar med att ta vårt tvättsvamp, och jag tar en sån här babyblå eller ljusblå eller vad man säger. Och den här vita, det är den här, och sen den bak, eller nej, underst. Det är lite svårt att klippa på den här svampen, själva svampen. Så då kommer jag ta bort den här. Och kolla. Och så bara slänger den, för att, ja, oj, det tar lite så här, det går sönder lite, men det gör inget. Och så inte, usch. Jag bara upp. Men oj, förlåt om det blir så här dålig. Alltså vinkel vet jag inte. Men ja, jag bara vinkel vet jag inte. Först, man kan ju ta av, börja ta av typ härifrån. Man kan dra här. Oh shit. Oj, vad konstigt det ser ut. Oj, nej. Det här blev failad, misslyckad, eller failad. Åh nej, kolla, det har gått sönder. Då är det bara så här, så. Så där, det är ju bra. Nej, men, ja. Då kommer jag klippa så. Har man en bit? Nej men, ja. Det är bara hehehe. Så jag kommer ha som här till X-klass, för jag kommer, det kommer mer info i slutet om ni inte fattar. Men så här, då har jag två bitar här. Då ska jag måla på dem. Jag ska bara hämta andra färger. Jag tar den här pennan. Så, och några fler, men ja, då kör vi. Oops. Så. Och jag vet inte vad jag ska måla. Oj. Men, vad ska jag måla? Kan måla typ, eller skriva, en katt kanske. Jag vet inte. Jag bara målar något, okej. Okay. Jag gör ögon först. Förlåt om det ser dåligt kvalitet eller fokus. Alltså fokusera! Fan. Förlåt för det, men alltså jag kan fixa det. Sådär. Sen gör jag... Vänta, vad var det? Så här gör jag det. Så, och sen... Så... Sådär! Så här blev det bra. Peanut butter jelly... ja. Oj, man... Ja. Alltså jag tänkte göra några små öron här uppe. Men jag vet inte, det kommer passa. För det är idag ska jag till tandläkaren. Jag var tandläkaren. Och idag, det är sommarlov. Så här, nu är jag klar. Oj. Men så här blev den. Och jag ska göra den andra också. Oj, hehehe. Jag bara hehehe. Då kommer jag göra så här, och det här kommer det bli tjej, tror jag, alltså med ögonfransar, för den här hade inte ögonfransar. Ljus! Jag bara ljus! Oj, det här ser jättekonstigt ut. Hehe. Eller gör verkligen det? Oj, den här blev lite misslyckad, men... ja, den här blev väldigt misslyckad, men så här blev den. Oj. Men det var denna video. Jag bara denna video. Men jag hoppas ni gillar videon. Och ja, jag kan visa mig alla. Och jag kommer även köpa squishies. Från Wish. Så att, ja. Här är alla mina squishies. Jag har lite fler små och sånt. Som jag... Nu kommer... Vänta, nu kommer infon.
Jag har ett Squishy-konto, för jag kan inte göra ett Bloppis-konto eller så här shop på Instagram. Jag heter Melon. Jag kommer skriva det nere i beskrivningen vad jag heter. Oj. Men Melon Squishy heter jag där. Melon Squishy. Och... oj, förlåt. Och där kommer jag sälja typ saker, typ om jag vill kan jag sälja typ en sån squishy. En Flow Rising som är hemmagjord. Ni får gärna skriva till mig, ni kan skriva här. För jag har köpt så här kuvert och sånt där. Men ni får gärna skriva här nere i beskrivningen vad ni tycker. Och, eller vad ni tycker, vad ni vill att jag ska sälja. Så kan ni, ja. För jag har massa saker, jag slime och sånt där annat också. Att sälja. Men jag kommer köpa från Wish 20 random squishies. Och en cat squishy. Men jag kommer inte sälja cat squishy. Utan jag kommer sälja typ kanske 2 stycken eller 3 stycken av mina random, 20 random squishies. Så att, som är slow rising tror jag. Men ja, jag hoppas ni gillar videon. Så hörs vi i nästa video. Hej då!